Karl Fredriks galna köp av Pernilla Wahlgren spenderade hela 16 000 kronor. Under Simmerhippa målade Pernilla Wahlgren av en naken modell. För hänt kan Karl Fredrik Gustafsson nu avslöja att han köpt målningen. Snart ringer bröllopsklockorna för Pernilla Wahlgren, 56, och Christian Bauer, 58, igen. I slutet av sommaren kommer en stor fest inträffa där de två får fira sin kärlek på ett spektakulärt vis, ihop med vänner och familj. Pernilla Wahlgrens naken målning i Karl Fredriks trädgård. Men innan dess måste ju såklart bruden bli firad, något Pernilla nyligen blev under hennes alldeles egna möhippa. TV-profilen blev överraskad av sina vänner, som tog med henne till ett slott i Skåne. Väl på plats tog sig vännerna till Karl Fredrik Gustafssons trädgård på Österlen, där Pernilla fick måla en tavla. Men inte vilken tavla som helst, utan en målning av en naken man som agerade modell. Konstverket kom att döpas till Pineappleman och lades därefter ut för auktion på hemsidan Tradera, där alla pengar oavbrutet skulle gå till välgörenhet. Till hänt har Karl Fredrik tidigare uttryckt sitt intresse för att köpa målningen. Jag tänkte att jag ska lägga ett riktigt bra bud på den där tavlan, det hade varit kul att ha den eftersom den är målad hos oss också. Men jag tänkte vänta lite tills auktionen börjar gå ut så man inte lägger för högt bud i början, sa han då. Karl Fredrik köpte Pernilla Wahlgrens tavla, stolt. När hänt nu når Karl Fredrik på nytt kan han avslöja att han faktiskt vann budgivningen. Pernillas handmålade tavla är numera hans. Ja, jag är jätteglad för den. Den målades ju i vår trädgård här på Eklaholm, så det kändes som om att den hör hemma på Eklaholm. Jag var beredd att köpa den för 25 000 kronor, det var det bevakningspris jag satte på den. Men riktigt så mycket behövde TV-profilen inte betala. Köpesumman slutade på 16 000 kronor och den kommer stolt att få hänga på en av våra gästtoaletter i butiken på Eklaholm. Så tavlan kommer kunna beskådas av våra besökare. Att pengarna för tavlan går till välgörenhet är så fint tycker jag, Barncancerfonden.